Det är hård träning nu, så det blir 8 veckors training camp och sen smäller det. Den 19 maj går Badou Jack upp i ringen mot Adonis Stevenson. Matchen går i Toronto och gäller WBC-titeln i lätt tungvikt. För Jack är det första matchen sedan augusti 2017 då han tog WBA-titeln mot Nathan Cleverly. Du tappar inte sugen emellanåt när det är långt mellan matcher och du ska träna och träna och träna? Nej, faktiskt inte. Jag tränar till stenhård när jag inte har match. Liksom, så jag håller igång bara. Men det enda som är jobbigt är att hålla vikten. Så man måste ha disciplin mellan matchen också. Som att jag går upp för mycket vikt. Speciellt när man är närmast 35. Badou Jack boxades tidigare i supermellanvikt och tog då WBC-bältet. Under 2017 valde han att gå upp en viktklass till lätt tungvikt. Ett beslut som blivit lyckosamt och som kan göra honom historisk. Ja, det känns mycket bättre. Så jag skulle gjort det för länge sedan, men ja, allt har sin mening. Så nu är vi här och kanske till och med gå upp en till viktklass i framtiden. Hur stort skulle det vara att slå Stevenson? Nej, det skulle vara jättestort. Bli trefaldig världsmästare i två olika viktklasser, så kommer det kul. Motståndaren, 40-årige Stevenson, har inte gått många matcher de senaste åren. Men tack vare att Jack tillhör Floyd Mayweathers stall och har sin bas i Las Vegas har den här titelfighten blivit möjlig. Och det har betytt mycket. Han har gett mig alla de stora matcherna och har supportat mig från dag ett. Så jag kan inte, vad säger man, det är bästa promotorn jag kan tänka mig. Känns det som Las Vegas är stället man ska vara på när man håller på med det du gör? Absolut, absolut. Det här är fight capital of the world, så absolut. Vad är det roligaste med det här livet? Att vinna. Att tjäna pengar och vinna. Så det är nog det. Men det är mycket slitsamt för kroppen liksom. Att gå och banta och alla hård träning. Det bryter ner kroppen, men jag känner mig fortfarande ung och fräsch. Mycket kontakter med Sverige fortfarande? Ganska mycket. Så jag åker hem en, två gånger om året minst. Och tror jag åker hem i sommar efter matchen. Stockholm eller? Stockholm, precis. Det är hemma? Ja, det här är hemma nu, men Stockholm är också hemma.